Så där, ännu ett nytt projekt. En sjucknyckel, eller 2 stycken. Jag behöver bara en egentligen. Jag ska göra en ny sån här, fast bra mycket längre, för att den här tar i överallt vars man inte vill att den ska ta i. Den här är den jag brukar använda i min svarv. Och jag har sett att Rexy, han har ingen sån här. Han har ett halvtums spärrskaft i. Så det här blir hans. Det här är en tandlåsning till en 6-tums tand i en grävmaskinskopa eller hjullasterskopa, vad som, men om de har det här Cat-J-systemet så är det en sån här de har. Jag tror det är en 6-tum eller 5,5. Jag är inte helt säker. I alla fall så är det segt som attan, det här stålet, så det blir perfekt i det här. För jag vill ha det segt, men det ska inte vara för hårt. För jag sliter hellre ut sjucknyckeln än att slita ut sjucken. Nog för att man ska använda det väldigt mycket innan man sliter ut någon av dem. Men ja. Jag har tagit måtten på den här. Gjort typ likadant, fast lite grövre, lite bättre. Det är 13 mm axel i den här. Jag gör med en 16 mm axel istället. Det blir några millimeter större diameter. Någonting säger mig att passformen blev bra här. Det ska in en fjäder och en kula här i änden av nyckeln. Och den här kulan har samma diameter som borren jag använde. Men det brukar inte bli så bra passform. Nu kör jag en hård metallborr. Det går sakta dit in. Nu har den till och med stannat. Där gick den i. Då ska man ha ut den. Om man bankar ett tag så kommer den hit till änden. Där kom den ut. Den vill inte ut igen för det blir vakuum bakom. Får se om det här är så bra att vara så bra passform här. Det kanske måste finnas lite utrymme.
Jag valde bara en 8,5 mm borr för att det är det jag har i hård metall och jag vill inte borra med snabbstål i det här för det är riktigt tjurigt det här stålet. Men det blir fina ytor när man svarvar i det. Nu ska jag ta den här mittensektionen här. Jag vill ta båda ändarna först för att veta just hur lång den blir. För det var svårt att se från början hur lång den blir när jag har alla diametrar i båda ändarna rätt. Så nu ska jag mäta hur lång den är och så får jag ju kanske göra en justering på något längdmått. Jag vill inte greppa på en sån här yta med skycken för att de backarna är ju hårdare såklart, så då förstör man den här fina ytan. Får man sätta någonting mjukt här emellan. Jag har lite bladmässing här. Man vill inte ha sådär långa spån att komma ur svarven, så därför ställde jag upp matningen ganska mycket. Men den tyckte inte riktigt om det, så den orkar inte hålla i. Det är så pass lite att hålla i här i änden. Kom igen nu. Är det fortfarande kvar där? Så där, det finns ett litet märke här i. Det måste bort. Jag får ta ner diametern lite till då. Nu nöjer jag mig med ytfinishen. Det ska inte vara någon jävla märken där i. Eftersom att jag hade den här i trebögssjucken innan jag hade svarvat den här diametern alls. Så det var en så här, ojämn diameter på utsidan. Och så har jag gjort den, sen har jag vänt den och gjort andra sidan. Så är inte den här helt i parallell med den. Men dubbhålet sitter här ute och sjucken greppar på den ytan nu. Så varje gång jag drar in dubben så trycker den upp den här lite. Vilket inte gör någonting egentligen, för det är bara en sjucknyckel, det är ingen precision. Jag måste bara ha det i åtanke. Jag får släppa dubben varje gång jag ska rotera, den går så tungt annars. Jag kunde ju stoppa upp den på den diametern i svarven igen och borra ett nytt dubbhål. Men det ser ut som att vi inte fräser koniskt. Så länge vi inte gör det så är jag nöjd. Det här går bra.
Kunde inte hålla mig. Jag gjorde färdigt den här andra. Den tänkte jag ändå inte. Jag har inte filmat någonting när jag gjorde den. Så nu får jag se att den funkar hur bra som helst här. Så det kommer ju göra resten av det här jobbet lättare. Sen är det ju så att jag ska hålla den här åt det hållet nu. Men jag vill ha ut den ganska långt från sjuken så jag inte stöter på att jag är för nära sjuken efter att jag börjat bearbeta. Och nu har jag borrat det här hålet här i änden. Och då fick jag ju sätta en så mycket större dubb hit. Så nu om jag sticker in dubben från den här dubbdockan jag har här som är så pass spetsig som den är. Så kommer jag nog förmodligen att borra rätt in i den när jag borrar igenom för handtaget. Så jag har snabbt bara gjort en liten sån här plugg i aluminium. Så sätter man dubben mot den sidan och den här sidan in hit. Och jag har gjort den här diametern nog liten för att jag ska komma åt att kantavkänna här. Så vi provar väl och ser vad som händer. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Ja, titta. Det är perfekt. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Jag borrade bara den här sidan för att andra var dubbelborrad, så jag tyckte det såg konstigt ut när en var utan. Så jag har provat att härda den här skjutnyckeln nu. Det här är en bit med samma stålkvalitet. Det är för mig egentligen en okänd kvalitet, men jag skulle gissa på att det är någonting kring 25-41 där kring. Eller som amerikanerna säger blir det väl 41-40 eller 43-40. Jag provade att härda den här först och den är inte så ythård. Jag vet inte om det blev så mycket skillnad alls på ytan, om det blev så mycket skillnad. Men jag ska prova sätta upp den här i svarven och svarva av lite, för jag vet med erfarenhet
att det blir inte stenhårt på ytan alltid. Men så svarvar man bort kanske 0,5 millimeter eller någonting och då där under är det hur hårt som helst. Den här behöver inte ha ythårdhet. Jag vill egentligen ha den bara att den är nog motståndskraftig så att den inte vrider sönder fyrkanten här. Det är väl det enda. Det är inte mycket skillnad. Ytterst lite om någonting. Nu är det grand final, final assembly. Kanske en mejsel. Den här kulan är svår att få ut härifrån sen. Det är så tight passform dit in just i början av hålet åtminstone så. Man måste köra med tryckluft för att få ut den. Det hjälper inte att göra så här. Den sitter kvar där. Men den fjädrar bra. Så jag är nöjd. Sen var det ju tur att jag frågade dig Rexy en gång till om du kan kontrollmäta din sjuck att det faktiskt är de måtten du har gett mig. 12,42 fick jag först. Sen har du mätt igen och fick jag 12,12. Jag trodde jag hade fräst den här för liten och därför jag frågade igen så jag var helt säker på om jag skulle behöva göra om. Och den här, min är 12,07 får den till. Och är det 12,12 så kommer det passa. Den sitter riktigt tight. Nästan så jag är avundsjuk. Jag måste nog göra en egen sån här snart. Jag råkar ju ha frågat Rexy efter mått på just hans Toolfix-hållare. Eftersom att jag skulle veta att det var just den här storleken. Jag hade anat det och jag sa att jag har en kompis som har en sån svarv som behöver såna hållare. Men det råkar vara du som är den kompisen. De här två tillsammans kostar 6 000 kronor så. God jul. På den här platsen.